Pernanagda, det är jag, det är jag. Pernanagda, det är jag, det är jag. Jag ska nackas här idag, för mig har Svea ingen lag. Ta mig fan. Jag har värpt en massa ägg, en massa ägg. Jag har värpt en massa ägg, en massa ägg. Jag har värpt en massa ägg. Något smulor i ett skägg och något blev kastat i en vägg. Ta mig fan. Där står bonden med sin yxa som är slö. Ja, där står bonden med sin yxa så slö. Med sin yxa som är slö, ska han ta mig, adjö. Det är så man blir religiös här, ta mig fan. Någon präst har jag aldrig någonsin sett. Nej, någon präst har jag aldrig någonsin sett. Ingen präst jag någonsin sett. Och inga böner har jag bett. För jag har hört att kikar omeletten där fan. Som blotta en station. Han kommer invägsinfektion. Ta mig fan. Lätt att hamna i en kris, i en kris. Lätt att hamna i en kris, i en kris. Jag har hamnat i en kris. Jag har blivit såld till extra pris och serverat kokt med ris. Usch fy fan. Detta är min avskedslåt, avskedslåt. Det här är min avskedslåt, avskedslåt. Detta är min avskedslåt. Snart blir bondens yxa våt. Ja, det blev ändå till en låt. Ta mig fan.